Det blev seger här då i veckans avslutande träningsmatch mot Enköping, och hur var det här? Det var en speciell match. Siffrorna rann väl iväg lite, men det var fortfarande skönt att få en match i benen med laget och känna på det. Så att det var kul och roligt med mycket mål. Vad gör man då för att ändå försöka hålla igång när det väl trillar iväg så snabbt som det gör? Nej, men vi vill bara fortsätta. Att vi snackar mycket om att fokusera på vårt spel mer än vad siffrorna är. Liksom. Att man fortsätter göra rätt saker i spelet, vilket sin tur också leder till att vi skapar era mål. Men just att vi behåller spelet. Har du lärt dig någonting om det här laget under den här veckan som du inte visste tidigare? Ja, men jag tycker det är ett grymt bra gäng. Alla är jäkligt snälla, vi har roligt. Och hitta en bra balans av att koppla av utan frisen, men sen när vi väl spelar match så kopplar vi på. Så att det har varit grymt kul och lärt känna nya också, så att se fram emot nästa gång. Berätta lite om det du åstadkom ute på isen idag, och bland annat ett mål där när du hann upp pucken före keepern. Ja. Nej, men det blev några assister och något mål så, men jag tyckte vi fick bra spel i kedjan. Powerplay fortsatte leverera. Jag tycker vi har bra skate. Vi fick mycket snurr i anfallszon. Det som gäller när man känner att man, det kanske rinner iväg, att man blir lite för mycket runt och så, men att vi fortsätter ta attacken och så. Så att det känns bra att fortsätta bygga på det. Vad händer närmast för dig? Ja, men vi är tillbaka nu. Träning på måndag igen, och så kör vi på träningsmatch nästa vecka. Ska bli grymt kul att komma tillbaka till laget. Bara fortsätta köra på och längta till säsongen drar igång. Hur ser du på omgivningen som du har haft där nere i hittills under försäsongen? Jan och Hjalmarsson tycker jag har spelat riktigt bra tillsammans. Inte spelat så många matcher än så länge, men tycker ändå börjar klaffa och samma sak i powerplay. Grymt skickliga spelare, två stycken extremt lätta att spela med. Jag är jättenöjd och som sagt fortsätta bygga där också.